Hej och välkommen till en ny video. Idag är det första advent och jag tänkte ha kycklingbröstfilé kvar sen förra videon jag gjorde. Så jag tänkte att jag skulle göra slut med dem. Och den bästa maträtten jag vet angående kyckling, det är att göra currysås. Ris och currysås för kyckling. Så dagens maträtt, tänkte jag att jag skulle göra det. Jag tänkte använda min nya bordsgrill, så jag tänkte grilla kycklingen. Och sen koka ris och sen göra en currysås. Skål! Så trevlig lördag! Jag tänkte göra en ganska enkel currysås, så jag tänkte göra en bechamelsås på från bottenredning. Så då börjar man med att smälta 50 gram smör. Så jag brukar värma upp på 9 på en 12 graders skala. Jag brukar ta vitpeppar först. I smöret. Och efter det så tillsätter jag mjölet. En deciliter ungefär. Och efter det så tillsätter jag mjölk. Sen tillsätter man mjölken tills man känner att konsistensen blir den som man vill ha. Jag vill inte ha en jätteplask, utan jag vill ha en såsig konsistens. Smaka lite. Sänker vi värmen lite till. Så nu har vi den här konsistensen på såsen som vi vill ha. Den är inte för tjock, den är inte för plaskig. För att ta och tillsätta curryn. Det var perfekt med curry. Så, parten är klar. Ta vår gödselrypan in. Och det här är kycklingen som var kvar sedan jag gjorde förra videon. Och den här har jag lagt i barbecuesås igår kväll. Så den här ligger i barbecuesås under natten. Och fått i sig lite härliga smaker. Så nu väntar vi bara någon minut tills den här stek
grillhällen blir varm. Så där, nu är han jättehet, så nu tar vi och lägger på kyckling. Ta och vända på den. Så får den låta ligga ett tag till. Och det bästa med den här borstgrillen, den här smokeless grill, är att all rök går in i fläkten som ligger på sidorna, på båda sidorna, för det är fläktar som den suger in. Och allt fett åker ner i en droppbricka som ligger under här. Så därför kan man ha den inomhus utan att behöva få hela köket full med rök. Men sådär då, efter några varv så är kycklingen klar. Så då stänger vi av. Och sen tar vi ur upp kycklingen och lägger på tallrik. Så får fläkten så kvar ett tag till. Så tar vi och öser upp då. Nykokt ris. Tar vi en kycklingfilé. Och sen tar vi currysås. Och sen tänker jag använda den här paprikamixen jag gjorde. Och till. Så, då är maten klar. Ris och kyckling och currysås. Supergott. En god söndagslunch. Och lite julmust är det då. I alla fall första advent, så nu får man dricka julmust. Så ha en bra advent, så ses vi nästa video. Hejdå!